Bessem X, so a rectangle o quadraten for sama area. So iser har. So rectangle har area basen som är x sub 3 med 1 och höjden är x plus 3. Är lika med x upphöjt till 2 för kvadraten. De ska vara lika. Så vi multiplicerar in. Har vi x upphöjt till 2 och därmed 3x. Subtraher med x. Subtraher med 3 är lika med x upphöjt till 2. Subtraher båda led med x upphöjt till 2, så den här blir 0. Så har vi 2x subtraher med 3 är lika med 0. Och där har vi båda led med 3. Så har vi 2x är lika med 3. Så x är lika med 3 halvt.